Här kommer Bjurholms mest exklusiva bil. En Chevrolet årsmodell 1927. Den har ägts av konstnären Rolf Erling Nygren från Nytorp utanför samhället. Han var en mycket ung man när han köpte den och sen stod den i många år i en gammal lagård innan bröderna Arnold och Henry Ulander fick i uppdrag att renovera den. Så då börjar vi då, ja, 66. Då var vi ju och hämtade han där uppe då som Torstenberg till lagården. Och tog ner han då på Lundbergs. Och ja, han stod väl där då. Ja, då var det då 2 år. För vi fick ju bara jobba. Det har varit ledigt alltså. Då inte fanns några andra bilar och skruva och så där. Men vi fick lyckades ju få ihop han. Och så han, Arnold har ju lackat den här. Och när han blev färdig så var ju en Rolf. Då skulle han göra såna här. Han målade ju de här guldsträckorna här. På där och så då på hjula så där. Och om du vill så kan jag ju starta. Ja, men gör det. Ja, då gör vi det. Jaha, är det så det går till? Nej då, jag öppnar bara bensinkran. Och då är det ju, då har du ju sådana här eller sådär. Ja, en gång till tror jag ser. Och så då du ska köra om, då kan du ju tuta. Så att det gör jag. Den är fullt modern. Vad sa du? Den är fullt modern. Ja, det har de. Ja, allting funkar. Lys och allting och sånt där. Det funkar ju så att det. Och här har du ju handgasen då. Och här har du, kan du ställa tändningen. Ja. Och här har du vindrutetorkaren. Här som är vakuum. Ja, de har då startat och sitter ju stötstängerna här då som trycker ner ventilerna. Och det är en mycket speciell bil. Motorn har utanpåliggande stötstänger för ventilerna, 26 hästkrafter och alla möjliga finesser. Är det mycket att köra med det här? Nej, det är det väl inte. Ja, egentligen. Det är ju en, han är på 26 hästar. Hästar i. Och toppfart? Ja, du har jag då inte provat. Men jag skulle väl tro att du vill väl inte köra just när mer än 70, 80, 90 kanske. Men kör du den här nu? Ja. Hur ofta då? Ja, det här är ju en gång om år i alla fall. 2 gånger om år. Så är ni ute? Ja, det gör vi. Rolf Erling Nygrens bäste vän var författaren Stig Claesson, Slas. De båda vännerna gjorde många resor tillsammans i Chevrolet, till och med till Mexiko och till Monte Carlo. De kallade för Monte Carlo rallyt, vet du. Och du ska få se, det här var ju de hade ju den skylt som de hade fått som en sån här då. Skylt som de hade då fram på kofångaren då. Och den höll ju på, ja, flera dagar. Du vet det där. Enligt en roll som berättar det då. Vad har du med där? Är det några speciella saker? Ja, det är ju som en verktygslåda det här. Det är ju lite ett av varje fettspruta och det är ju då, här är hans verktygsväska som han hade med sig. Och brandsläckare och den här som man ska blanda i blytillsatsen och ja, tanka och. Rolf Erling dog 2010 här på Nytorp där han var född. Han ville ha med sig bilen i graven, men det gick inte att ordna. Så nu vårdas Chevroleten av syskonbarnet Ann-Katrin Ulander och hennes make Henry. Chevrolet 27, ja. Kallad Ludvig. Han döpte den till Ludvig, varför vet jag då inte. Han sa bara Ludvig. Han kom ju körde upp med den och år också. Någon sommar.
från Bohuslän. Ja, den är fin. Sven, vad är det för bil det här? Ja, det är en Porsche 356. En 1965. Och vem har haft den? Det är min morbror John. Det här är ju första Porsche-modellen som bär färden av Porsches namn. Så här såg den ut redan före andra världskriget. Så det är originalutseendet alltså? Det är helt originalutseendet, ja, de första. Men de tillverkades ju inte under världskriget på grund av att Hitler tog ju Porsches ingenjörskonst i anspråk för krigsindustrin. Men så det låg ju vilande ritningar, men efter kriget då började man tillverka de första exemplaren i Österrike och i lättmetall. Och min morbror John hade en sån också. En av de första, va? Jajamän, i lättmetall. Han hade en sån. Och när skaffade han den, tror du? Ja, det måste ju ha varit alldeles i början på 50-talet. Sven Lindbloms Porsche är alltså arvegods efter hans morbror, den legendariske John Hellström, som bodde här i Slättmark som småbrukare och televerksarbetare. Men hans passion var motorcyklar och Porschebilar. Han hade flera Porsche och väckte ett enormt uppseende när han kom körande in i Bjurholm då han skulle köpa motortidningar hos Sven Andersson på pappershandeln. Så varje lördag kom han in och hämtade en trave motortidningar då, medan hans hushållerska, det är Gumbor, hon lämnade in tipset då samtidigt. Och de kom ju alltid då i den här röda Porschen, hans sista bil då, som han åkte med. Och det var ju, var man lite motorintresserad då, så tyckte man det var roligt. Hos pappershandlarns son Per väcktes ett livslångt intresse för motorer och framförallt för Porsche. Han blev vän med John Hellström och hjälpte honom att meka. Och för några år sedan visade Per mig de foton som han tog på John och hans Porschebilar. John, han hade alltid kalsongerna dragna över byxorna. Så kalsongerna, de gick upp på halva magen ungefär. Och sen satte han alltid sockarna också över byxorna. Han var lite original. Och sen lindade han in sitt långa hår, ofta i en BP-mössa då. Så när han tog av sig BP-mössan, då gick håret ända ner till axlarna på honom. Så hade han en hushållerska som hette Gumborg. Och en liten hund där som hette Boy, som sprang runt i byn och skällde där uppe. Och de bodde ju då i ett gammalt hus där. Jag kommer ihåg att det låg lite tegel vid sidan utav huset. Och, som John hade släpat hem då, skulle byta ut taket på huset. Men grannarna rådde honom att lägga upp det där nya teglet på huset. Och då tog det rasa ihop, så låter det teglet ligga kvar på backen. Det här är ett kort på den här Johns första Porsche med serienummer 32 utav alla som är tillverkade. Och den handknackades helt i lättmetall, hela bilen. Det gjordes en serie på 50 stycken i Gmünd i Österrike, varav den ena då kom att hamna hos John Hellström. Det här är kort på en annan utav hans Porsche från 1959. Och det bördes inte bättre än att på hemväg från Lycksele, när han hade renoverat motorn, så fick han en geting in i bilen när han passerade Vänjörbäcken. Och det bördes inte bättre då att John och bil hamnade nere i bäcken. Och sen stod då bilen under en halmtapp inne i lagorn här. Och här ser man lite bättre då vad som hade hänt. Och han slog runt framlänges med bilen. Och han var ju sån då, John, att han bytte inte bort sina bilar, utan han ställde dem på lager. Så efter det att han hade kvaddat den där Porschen som jag visade nyss, så skaffade han den här då, som han körde med ett par år. Men den var så fruktansvärt rostig, så den stoppade bara ett par år och hamnade i en lada sen.
Och sen hans sista Porsche, den köpte han nere i Stockholm där han jobbade sista åren som televerksarbetare. Och då kom han hem med den här som idag finns hos en släkting nere i Örnsköldsvik, vet jag. Och så hade han ett litet garage då där han kunde köra in bilen på gården här. Ja. Då var han, jobbade han för Televerket med kabeldragning och kabelläggning i Stockholmsområdet några år. Och det var nog hans bästa år i yrkeslivet. Det var riktigt bra. Då fick han chansen att satsa ännu mera pengar på Porsche. Ja, då han köpte den här och hade den uppställd på Vändelsö på sin brors sommarställe där. Tyvärr har jag ingen bild från Vändelsö när bilen stod på Vändelsö, men den stod där under veckorna när han jobbade. Och sen? Sen körde han upp till Bjurholm med den. Och då sa morgon och Ivar, och så passade det när du kommer norr om Stockholm då. Så ska du hålla E4 strikt, E4, annars hamnade på Arlanda. Och likförbaskat så hamnade han ju på Arlanda. Han missade avfarten. Så han lyckades inte hålla E4. Det är ju ett motorintresse utöver det vanliga. Varför, och då var ju Porsche föregångare. Jag minns när han som barn berättade om Porscherna, de fantastiska bilar som var ju, och särskilt minns jag ett uttrycket sidovind, det kände jag aldrig en Porsche av, utan det var överlägsen bil. Hur körde han då? Körde han fort eller? Det vet jag inte hur han körde. Jag åkte aldrig bil med honom, jag åkte motorcykel med honom. Han hade fina cyklar också. Ja. John Hellströms hus är öde sedan länge. Fastigheten ligger naturskönt med utsikt ner mot Öreälven. Den ägs idag av grannen Jan-Ove Andersson som har anlagt fiskdammar här och som har funderat på att reparera huset. Du har ju fantastiska vyer här. Ja, det är ju guld. Det är bara om huset har varit så i skick att man har kunnat repa upp det, då ska jag ju aldrig fundera. Det är ju riktigt, riktigt fint här med punschveranda och ja, här är riktigt, riktigt härligt till. Så du hade tänkt att flytta hit i så fall? Ja, här har aldrig varit omöjligt om man har fixat till det riktigt så. Men det ser ganska fallfärdigt ut. Ja, nu är klart det var så dåligt med yttertaket i många, många år så att det har ju fått regna in, och hon hade ju några hinkar på golvet där det droppade rätt igenom ett en gång i tiden, så att det är för dåligt för att repa. Det går ju många historier om den originelle John som hade sin älsklingsmotorcykel, en Vincent Black Shadow, parkerad i vardagsrummet. Ja visst, en gång åker väl poleran eller vad han skulle göra. Jag vet inte hur mycket mekaniker han var, men han stod ju där på fotstegen då, där inne i finrummet som de kallar det. Och då, men han hade startat, vet, och stod där och rusade lite grann. Och bäst är sig gungade han av fotsteget. Och ja, jag var rätt ut här genom dörren och hit ut på gården, vet du. Så att, och vad som hände och hur mycket som blev skadad, och det här känner jag inte till. Men. Så han hade salen som någon slags verkstad? Alltså. Jaha, det var ingen möblemang där, utan det var ju några skiftnycklar och så. Enligt skrönorna gjorde han ofta så häftiga rivstarter med motorcykeln att de som satt bak på bönpallen kastades av. Han hade ju farsan Hansen. Han var ju åka efter det redan på gården, vet du, för den skulle ju sticka iväg uppåt Vargträsk. Det är ju historier som har gått det här. Och gubben han sätter sig där bak, vet du, och han drog ju på gården, vet du, och här var ju full fart direkt, vet du. Han hade kört och ända upp mot Örträskhållet, vet du, då upptäckte ni att gubben var bort, vet du. Jag hade ju sno och färde tillbaka och funderade var han tappade någonstans. Och då var han ju kvar på gården, han flög efter vid starten. Den Vincent Black Shadow. Den körde John Hellström fort på? Ja, det gjorde han. Med Gunborg bak, och hon var aldrig rädd, hon litar på honom. Men det gick undan tidvis. Det sades att han hade rivstartat någon gång så att hon hade blivit kvar bakom cykeln. Ja, det påstås det.
Är det sant? Jag vet inte om det är sant, men... Ja, det var någon som berättade att han hade kommit hem någon gång då utan gubbe. Ja, jo, han hade kommit hem då, vet du, och upptäckt att han var bort, så han får väl ta sig hem bäst han vill. Vet du. Så han får aldrig ha sökt efter? Ja, jag vet inte, men rykten gick då så att han får då inte ha sökt om någonting. Han skulle vara värst, vet du. Och när han får till Bjurholm, då ska ni veta det att han svängde inte här upp och söderut till Bjurholm inte, utan han svängde höger här uppe och for lite norrut. Det vart han snodde riktigt, det vet jag inte, men Näsmarken kanske lite längre bort. Och då han då kom och skulle till Bjurholm där han hade vänt, då var det jädran raka rör, vet du, gasen i botten genom byn. Och så var det både med motorcykeln och med Porscharna han hade, vet du. Och här kan den verifiera alla som bor här i byn att så var det, vet du. En gång höll jag på att bli liten parv, kört över av han. Så jag skulle ju över vägen till min lilla cykelkrossbana på andra sidan vägen. Och då kommer han ju, vet du, här var ju... Boom! Den där motorcykeln, en 1000 kubikare utav 1954s årsmodell, köpte ju John ny via importören Uno Orange i Göteborg, kom jag ihåg. Och den kom då med tåg upp till Vännäs där han var och hämtade den. Och då var han ju snabbast i MC-kretsar i Bjurholm där i många år. Det går ju mycket dråpliga historier om den där motorcykeln och hur han åkte. Jag vet Arnold Ulander, som också kände John, han har berättat mycket dråpliga historier ofta. Startade nere på gamla Åbron och skulle tävla då upp till samhället. Och de här andra pojkarna som åkte cykel, de var ju på något sätt så han inte John med riktigt, speciellt i starten då. Så under många år så var han inte snabbast upp då, så undan för undan bytte han sig upp sig då till värre och värre motorcyklar. Och det slutade ju just med den här Vincenten, för då äntligen var han snabbast från Åbron upp till samhället. Efter en olycka i ungdomen hade John bara ett öga, och när han blev gammal hade han så svårt att se att hans sambo Gunborg ofta måste stiga ur bilen och visa var avtagsvägen var. När han var äldre, vet du, då det gick bra att köra bil, det var soligt, vet du, så där, så var just, men där då lite på kvällen så var det lite sol och höll på att gå ner och så där. Då var hon steg hon ut på bilen, vet du, han såg inte infarten, vet du, så då var han ju och visade hon då. Så ropade hon, kom här, här är det! Och så stod hon där inpartner, så han skulle se då var det var någonstans. Ja, det var väl lite, då är det väl trafikfara. Grannar fick prova hans fina röda Porsche, men var inte så imponerade av motorstyrkan. Jo då, jag fick proven där röda han hade, det var väl sissen. Och då sa hon då att, ja, du ska få prov Porsche, vet du. Då behövde aldrig ratta någonting, utan du styr, du gas, du radar vid gasen. Så det var det, vet du. Så att, men det var ju ingenting att köra, det var ju bara en 1600, ja, en folkvagnsmotor 1600 och dubbla förgasare. Det var ju inte märkvärdigt att köra, för att det var ju inte, det hade ju Volvo själv och sen var 134 hästar då, så att. I hans sista bil så var det väl lite si och så. Det är inte en originalmotor som satt i den här sista röda som han hade, utan vi tog faktiskt en motor, John och jag, från en från 1959 som han hade kvaddat. Det var en 60 hästars motor, det ska sitta en 95 hästars motor i den egentligen. Sven Lindblom vårdar ömt Johns Porsche. Han har bytt klädsel och lackerat upp den, och han väcker lika stor uppmärksamhet som morbror John med Porschebilen i Övik med omnejd. Hur mycket kör ni med den då? Ja, det blir väl ungefär en tankning varje sommar. Kör till Umeå. De har ju öppnat ett Porschecenter i Umeå. Så ett året efter att vi hade den öppnat så åkte vi dit med bilen. Umeå Porschecenter för hela Norrland. Och då, det var nästan så att de stängde butiken och kom ut all personal för att titta på den här. Det var nummer 2 som de såg överhuvudtaget. Så det är väldigt få sådana här i Norrland.
nationaldagen, 6 juni, deltar vi i ett rally här lokalt i Örnsköldsvik. Det är liksom högtidsdagen för jag och hustrun och denna bil. Det är ett litet billjud där bak men som jag inte har fixat. Jag glömmer bort det varje gång jag är ute. Ett billjud? Ja. Vad säger du? Ja, vad ska man säga? Vilken snygg bil. Och sen är det Svempa Lindblom som sitter där inne. Ja, just det. Jag har jobbat med den i många år. På ÖA? Ja, jag jobbar kvar där än. Ja. Visste du att jag hade en sån här? Ja, nej. Nej. Alltså, det, jag bor här. Ja. Liksom, jag bara klev ut och såg det. Ja. Det var det snyggaste fordon som fanns. Ja. Ja, i fjol när jag körde in på OK och för första gången då för säsongen att pumpa däcken. Och han kan ju bara ha sett ryggtavlan på mig för han sa ungefär så här att det var en jättefin bil det här, sa han. Ja, svarade jag. Jag är nöjd med bilen det, och det är ju som vet jag vet den enda i Örnsköldsvik som vi håller i trafik. Nej, men jag vet av en till, sa han. Ja, men vad är det då för bil då? Jo, sa han. Jag känner till att det finns ett äldre par i Bonäset som har en sån här bil. Och jag är ju en äldre man i Bonäset. Mm. Lägga bort den här grejen. Ska vi öppna bägge dörrarna? Ja. Det är min lekstuga som är här inne. Där jag har ett par gamla Porschar som kommer uppifrån Norrland. Den här röda är en bil från 1965 som jag köpte på en skrot uppe i Örnsköldsvik 1974 och som har funnits i familjen här i alla år och som har genomgått en så kallad rullande renovering genom åren och börjar väl på vara klar vid det här laget. En bil som jag haft mycket roligt med genom åren. Under uppväxten i Bjurholm så bodde jag ju mittemot BP-macken där det hände saker, inte minst med bilar och motorcyklar som kom för att tanka och göra rundsmörjning med mera. Det var ju ett tillhåll då för en lite motorintresserad grabb där i slutet på 50-talet och början på 60-talet. Den där globen inne till höger där, den kommer faktiskt från macken i Bjurholm som Volge Nyman hade kvar och som jag fick överta på under senare år när han levde. Ja, det här det är en gammal tävlingsbil som fanns uppe i Lycksele i slutet på 50-talet. Den är tillverkad 1958. Och det är en så kallad Porsche Carrera GT som en direktör Arne Lindberg i Lycksele hade. Och han hade utmärkt sig då på massa biltävlingar när han åkte bland annat med Austin Healey 100S, en väldigt speciell modell. Och han hade även en Mercedes med måsvingedörrar. Men när han övertog Scania och VW-försäljningen i Lycksele då var han ju tvungen att åka Porsche också. Så då köpte han först en utav C.G. Hammarlunds gamla tävlingsbilar. Men sen 1958 då kom de här Porsche Carrera i lättat utförande med aluminiumdörrar, aluminiumhuvor och större bromsar och plexiglasrutor och i en lättad version alltså för tävlingsbruk. Och den drivs då via vinkelväxlar och axlar upp till topparna här, så det är inte rem eller kedja som driver utan det är vinkelväxel och axlar. Och sen är det dubbla tändstift per cylinder, så det är två tändfördelare på den. Så det är dubbla stift. Och,
Och sen då den här speciella rullagrade V-vaxen till den. Den första tävlingen som Arne Lindberg körde med Porschen var Djurgårdsloppet i Helsingfors i Finland 1958. Väl hemma i Lycksele skulle ett nytt avgassystem provas ut. Men den som körde sladdade av vägen och omkom. Arne Lindberg tog så illa vid sig att han slutade köra. Och istället övertogs karriären av en annan Lycksele-bo. Sen renoverades den här bilen i Lycksele och Allan Enerstedt, en åkare i Lycksele, övertog den och tävlade med den. Och han blev faktiskt svensk mästare på isbana, på sådana här isracingdäck då som man använde. Och jag har lite gamla filmer jag har fått tag på, det ser man då i kurvorna att man sladdar inte så mycket utan man skälper istället och lägger sig på sidan med bilarna. Per har ytterligare en Porsche från Lycksele, Folke Sjöbergs tävlingsbil som han hittade i ett garage i Södertälje. Och så förstås den röda rariteten i hemmagaraget. Det är som sagt sista årsmodellen utav de här lite bulligare Porscharna innan den här modell 911 började tillverkas. Så att den här stod på en skrot i Örnsköldsvik då. Ja, det var mycket lappning och lagning på den. Jag kommer ihåg på plåtslageriet i Bjurholm stod vi och lappade ihop den här ett par nätter. Men numera så är det, har den genomgått plåtrenovering igen och gjort på mer professionellt sätt. Det här är ju mycket speciella karosser genom att det går inte bara att byta en skärm utan skarvar är tändspacklade på den och det är alltså hopsvetsad kaross alltihopa på den. Kastrololjor har ju alltid varit lite utmärkande, inte minst i tävlingssammanhang genom åren. Jaha. De hade ju en speciell olja som luktade väldigt gott som man använde i tävlingssammanhang. Jag kommer ihåg när man såg motocross i Vännäs, då kände man den där lukten av den här speciella kastrololjan redan när man kom på parkeringen där. Det luktar så gott. I den här speciella Carrera-motorn som tillhör tävlingsbilen här. I den sitter en rullagrad vevaxel som består av alla de här delarna. Det här är vevaxeln i delar till den motorn. Och den är rullagrad både på vevstakarna och på ramlagren. Där har du också en overall. Ja, det är faktiskt den Allan Enerstedt hade och hans störtgäll där det står LMK på Lycksele motorklubb där. Som han var nere och tittade på den här bilen då, ja, för länge sedan och tyckte det var roligt att återstifta bekantskapen med den. Och där hade han med sig lite kuriosa. Är det hans motorhandskar också? Ja, det är det. Så. Midnattsosrallyt var försommarens stora begivenhet i Bjurholm i början av 50-talet. Fartsträckan hade det klingande namnet I Norrlandsfurornas skugga. Och den gick från Ljusåker till Mjörsjöby och vissa år från Mjörsjöby till Ljusåker. En mycket krokig väg där många ekipage voltade eller åkte av vägen. Särskilt svår var Storkroken, en kurva på mer än 90 grader ovanför Nyliden. Jag minns en händelse som det spöregn och så vägen var ju, det var ju som en leråker och ibland hann väl bilarna upp varandra så det sprutade ju lera på vindrutorna. Så de körde med vindrutetorkare och ja, det var ju knappt de såg ut i rutan. Och då var det, ja, jag undrar vad det var för bil. Eftersom jag har något svagt minne om att det var en Alfa Romeo. Och där hade tydligen
tydligen vindrutetorkarna slutat fungera, så att kartläsaren han hade dörren öppen och hängde ut genom bilen, hade ja, överkroppen fram på huven, och med höger arm så hade han en trasa som han torkade rutan så rallyföraren skulle se vägen. Och med den andra vänsterarmen höll han fast i dörrkarmen på bilen. Det var ju häftigt. Hur många var det som körde på tok och sådär då? Ja, det var ju en hel del som välte med bilarna. Det var ju krokigt och inte samma väghållning på bilarna som det är idag naturligtvis. Och det var ju det som var spännande att se hur, om de skulle klara kurvorna. Och här uppe i storkroken for de ju upp och ner ibland och med hjulen i taket, och det var ju trevligt. Vad hände med bilarna som körde på tok? Ja, pappa brukar samla upp dem sen ibland här hemma, och det var ju då trevligt att vara att titta på de där bilarna. Vad var det för bilar? Ja, jag kommer ihåg en, det var en MG, en sportbil, och sen var det någon Nashon, och jag minns inte allt vad de hette. Så de hamnade på eran verkstad? Ja, inte verkstad, de hamnade på gården, för de kom ju att hämta igen dem sedan. Någon. För oss som bodde på Ljusåker var det högtidsstunden när fartfantomerna vilade ut i våra lador och på åkrarna timmarna före start. Och vi kunde gå runt och beundra de mest exotiska bilar som franska Dyna Panhard, brittiska Juvette Javelin och tjeckiska Tatraplan. En morgon när jag som lillpojk då stapplade iväg ut för stenbacken som jag var på den tiden, så såg jag att dörren var öppen i den här halmladan. Och jag hörde mycket märkliga ljud. Så jag var knappt jag vågade mig fram till den röppningen, men jag kikade ju in där, och där i halmen så låg det en massa gubbar. Det var väl en 5-6-7 stycken, alltså både rallyförare och kartläsare som fortfarande inte hade vaknat och låg och drog våldsamma timmerstockar i halmen där. Det var ju en upplevelse för en 6-åring faktiskt. Jag kommer ihåg... Sist, jag tror att det var sista året kanske då de körde då. Då gick jag till nattvarsskola i Bjurholm för Genarpen. Och då frågade vi Genarp om vi skulle få ledigt, för det var ju rally på eftermiddagen. Nej, det gick inte, och på den tiden var ju gamvägen, man cyklade ju då till Bjurholm på nattvarsskola. Och vi fick inte ledigt, men hur det var på en liten stund så hade vi hoppat ut genom fönstret allihop. Och före på rally så var det ensam kvar. Att det drog verkligen rallyt, och det var spännande. Ja, mitten av 50-talet så var det en stor händelse för oss bilintresserade killar att midnattssolsrallyt passerade här i Bjurholm. Men kanske en ännu större dag var det för fjärdingsman Hjalmar Forsberg, eller polisman kanske han kallades då. Iklädd högtidsuniformen och vit mössa och vita kraghandskar så tog han här och dirigerade bilarna upp här förbi, upp mot kyrkan, upp på Umevägen mot Umeå och vidare, så den skulle köra fel. Och det var ju pilat här, så det var väl ingen fara, de hade hittat rätt ändå. Men det var ju också att hålla oss killar främst borta ur vägen, så att vi blev påkörda av de här rallyekipagen som var skiftande märken och skiftande karaktär. Det var bilar, det var Aston Martin, Mercedes 300 SL, MGA, Lloyd till och med. Och så Volvo och Volkswagen som vann i ett par år. Och Porsche naturligt med CG Hammarlund, hejsan svejsan, Sveriges bilradio. Hela den svenska eliten deltog. Det var Grus Olle Persson, Greta Molander, CG Hammarlund, Joakim Bonnier, Allan Borgefors. Och även utländska förare i bilar som Talbot, Nash, Austin, Simca, Citroën, Studebaker, Ford av olika slag, Alfa Romeo och framförallt Porsche. Och förarna åkte i klassisk mundering med skinnluva. De såg ut som väderbitna äventyrare. Sträckan så kom jag ihåg att jag var ute och tittade med pappa där. Strax innan målet i Ljusåker så var det ju en väldigt besvärlig kurva i en utförsbacke ovanför Nyliden där. Ja. Och där hände det. Mycket saker i regn och rusk som det var det året. Stora amerikanare, de plöjde rakt fram där, kommer jag ihåg.
Mot slutet av 50-talet började bjurholmare ställa upp i rallyt. Det var åkaren Gunnar Åström i Agnäs som hade chefen för Lantmannaföreningen i Bjurholm, Allan Risberg, som kartläsare. Ja, det började med det att vi tyckte om att köra bil båda två. Vi var ju jämnåriga. Och Gunnar hade ju eget åkeri och han körde inte med egen gaspedalen. Och jag var väldigt också farttokig. Och då var, kom Gunnar en gång och sa, du ska vi köra mina solrallet? Ja visst, sa jag. Det var ju spännande. Och det var så det började. Och det gick ganska hyggligt i mina solrallet. Men och sen körde vi också det svenska rallet bildades 1961. Och ja, vi blev ju inte först, men vi, det gick inte bra. Det var ju ett leksaksrally, men det var ju stjärnor där också. Det var ju flera, över 100 startande och så. Och det var som en liten leken utflykt kan man säga. Mm. Och det innebär ju att vi tog också svenska rallyt här. Men det var ju lite, men vi körde ju faktiskt Mjörsjöby, vad heter Balåker, Mjörsjöby. Och den sträckan hade vi ganska bra koll på, så att det var så att vi hade varit trea där. Och för vi kände ju varenda sten i kurvorna här, så det stod på. Gunnar Åström körde PV 544 med sökarlykta och i en grön overall, kanske sponsrad av BP. Familjen Åström har kvar Gunnars overall som vårdas pietetsfullt. Vad är det här för någon slags dräkt du har på dig? Det är pappas rallydräkt. Vad körde han med den där? Han körde, vad vi vet, midnattssolsrallyt. Polska rallyt, Jyväskylä rallyt, och den här dräkten den fick vi aldrig se för den låg i blankettskåpet. Varför fick ni inte se den? Han var väldigt tillbakadragen hemma när det gällde såna här saker inför familjen. Så han ville inte berätta? Nej. Varför det? Jag tror mamma var lite arg på honom att han körde rally. Och ni barn då, vad tyckte ni? Ja, men vi var tre flickor i yngre tonåren och var inte så intresserade av sånt. Och bebis hemma. Och... Så ni visste aldrig vad han gjorde då? Eller? Jo, då vi visste att han for iväg. Och framförallt när han åkte till Polen, för då var mamma lite orolig. Så kom han hem med små presenter och souvenirer. Och när vi vaknade någon söndag morgon så stod bilen bakom gården. För farfar, så att inte farfar skulle se den. Varför? Nej, efter farfar var inte god på det där. Hur duktig var han på att köra då? Jag vet inte hur det gick på tävlingarna, men han var ju väldigt duktig och snabb när han körde privat. Vi var åkrädda allesammans. Han körde rätt ut i alla kurvor, tog kurvan på andra sidan. Hur fort körde han då? Det vet vi ju inte. Han hade varvräknare och i bilen och sökade lykta på taket och såg ju ganska tuff ut. Bytte bil ofta. Åström och Risberg körde också flera tävlingar utomlands, bland annat finska rallyt i Jyväskylä och till och med ett rally bakom järnridån, polska rallyt 1960. Och när vi sedan blev då inbjudna till ett rally i Polen, då sa vi, här har vi det stora biläventyret. Dit resan till Polen, den gick ju ganska lugnt, utom när vi skulle över gräns, vissa gränspassage. För det här var ju 1961 och det var ju väldigt strikt då med valuta också att föra över. Och det var ju frågan att gömma den så att inte de som nu besiktade bilarna vid gränsövergångarna, för de var ute efter valuta eller pengar. Och vi hade en del fickpengar man hade haft i skorna och somrar hade vi gömt i bilen. Men det var en lång kö i alla gränsövergångar, så vi började på att lära oss hur man skulle bete sig. Så vi hade lite handlån i fickan och till den då som skulle komma och besikta den, så fick han en liten slant och då fick vi fara. Och det gick sen ganska lugnt. Vi hade lärt oss då ett system hur det skulle gå och vi kom då fram till Polen och vi hade då förläggning i Zakopane. Hur gick det då med själva rallyt?
Ja, det var ju så att vi körde upp i Karpaterna här och vi höll ju på i 4 dygn. Men vi hade ju vilodygn också. Och Karpaterna, det är ju höglänt och fjällterräng. Man kan säga längsta fartsträcka är 300-400 meter, men det är mycket backar och mycket kurvor. Och vi startade och det gick ju ganska bra. Men det som var det viktigaste, det var det att man hade bra bromsar på bilen. Och vi hade ju då en Volvo som hade, men då körde väl polacker och ryssar körde med en bil som heter Pobeda som man tillverkat i Ryssland. Och den vägde 2 ton och hade dåliga bromsar. Så ofta såg vi någon som hängde en trädkrona och sånt där, så det var mycket manfall där. Och det var förfärligt, för ingen fartsträcka var avlyst, utan det kom folk och djur. Och jag körde en fartsträcka och kom i en liten kyrkby. Och jag körde förbi kyrkan och resten var, så kom det en massa svarta människor ut ur kyrkan. Så jag frågade Gunnar på skämt, var det pingvinen eller var kyrkofolk? Så. Och vi var ganska först i startordningen. Så vi hann förbi, men den som kom efter, den var ju stående. Polisen var där och kastade dem på dikeskanten här, men det hjälpte. Så vi fick en ganska bra placering där. Och det fortlöpte ju hela tiden, men det var förfärligt dramatiskt. Och det var förfärligt mycket med djur som fick plikta för liv. Vi hade ju stora svenska stjärnor, Gunnar Andersson och Evert Rosqvist och Karlsson på taket. Men vi körde ju bland de lägsta amatörerna. Men det var ju väl över 100 startande där. Men som sagt, stort avfall för tunga bilar där. Och det var, när vi kom då till exempel till ett mål på en fartsträcka, då tog inte våra bromsar här, utan vi gled en 20-30 meter förbi måldomaren där. Så att det var frågan för mig att jag skulle stå så lagom till på fotsteg, så jag skulle hoppa och springa och stämpla in oss. För att, och de övriga som hade dåliga bromsar, de susade förbi. Så vi fick bra placeringar. Hur länge var ni borta? Ja, vi var borta innan alldeles 9 dygn. Och det var ju så att det tog ju ett dygn tog ju med resan upp och ner. Och vi körde i 4 dagar. Och när vi då kom hemresan, då körde vi och övernattade i Köpenhamn. Och då var första gången vi ringde hem till våra anhöriga och talade om att vi lever. Och det hade blivit så pass oroligt uppe i Bjurholm så att landsenskalen hade börjat på efterlysa sig i Interpol, för de trodde att vi aldrig skulle komma hem. Men då vi kom hem, då fick vi ta kontakt med anhöriga. Och då sa ju Kerstin, nu tar ni lugnt, för nu vet vi att ni är på väg hem i alla fall. Mm. Ja, vi startade på morgon och vi körde, hade målsättning att köra hela sträckan 160 mil. Och när vi kom till Sverige så åt vi på en restaurang i Gävle, och jag kom till väl ihåg genom att det var valrörelse och Gunnar Hedlund var i tv. Och då skulle jag köra den sista sträckan hem och då blev det dimma. Och när vi kom i närheten av Örnsköldsvik så var att riksfettan gick i en nästan 90 grader vinkel där. Och jag körde för fort, så bilen gick runt på vägen. Och där hade jag förfärligt tur, för handtaget till taklampan som satt ovanför mitt huvud, det hade ju varken hjälmar eller säkerhetsbälten. Så gick den förbi huvudet. Och fast hade den gått rakt i huvudet, så hade den suttit här naturligtvis. Mm. Och, men bilen rullade runt 2 varv och han gick när han kom på 4 hjul. Men han var, taket var ju intryckt, vindrutan borta. Och då sa vi att det enda vi har att göra nu det är att vi kör in till Gidlens bilaffär i Övik och lämnar bilen. Och så tar vi taxi hem. Och klockan 3:30 då. På morgonen då ringde jag ju hemma på min hemmadörr här och då öppnade Kerstin. Och hon höll på att gå i golvet, för hon trodde det var en vålnad som kom, för jag var ju blodig och ganska omtecknad. Så att det var ett förfärligt äventyr, och vi kan väl säga att det var alldeles oansvarigt.
att familjefäder getts ut på sådana äventyr. Men sen slutade vi att köra rally. Ja. Ja, då vi kom på rätt kör, de hade gått runt på vägen där. Sitter jag i sidosätet här. Och då satt ju Gunnar, men han satt inte där, så jag sa, Gunnar, var det någon? Ja, här sa han och satt i baksätet. Och han hade naturligtvis med tanke på att bilarna rullade runt så många var, så hade vi nog flyttat på oss lite grann var. Men jag satt kvar på ratten, så var det därför jag kunde då i alla fall inte rulla runt för mycket inne i bilen. Säkerhetsbälten, hade ni det? Ja, det fanns inte. Det fanns inte uppfunnet på den tiden. Hur farligt var det att köra så där? Hur farligt var det att köra så där? Ja, livsfarligt. Totalt livsfarligt. Tränaren ville Kerstin och flickorna följa med. Och Kerstin satt fram och flickorna stod bak och höll då över framsätena. Och inte ingen säkerhetsbälte. Hur var det då att åka med? Ja, det var faktiskt spännande. Men oroande genom att vi hade barnen i bilen utan säkerhetsbälten. Så det var ju oförståndigt. Så de fick men också åka med de i bilen? De fick åka med i bilen då. Men så småningom så skaffade ju naturligtvis säkerhetsbälten åt oss alla. När han nu ändå skulle fortsätta att köra. Vad tyckte du om att han höll på och körde så där då? Ja, man var ju orolig att det skulle hända någonting. Men det var spännande också samtidigt. Men jag var glad när han kom på idén att han skulle sluta köra. I början av 50-talet kom Umeåbon Ulf Lagervall till Bjurholm. Han hade köpt verkstadslokalen som sen blev däckcentralen. Han började köra biltävlingar, mycket isbana och ställde så småningom också upp i midnattssolsrallyt med sin Fiat 1100 och med en polis som kartläsare. De här silvernatten och något KAK-rally och midnattssolsrallyt och sen var det något som hette något Umeå natten, jag kommer inte ihåg. Isbana också? Ja, visst. Isbanetävlingar, det var ju stort och det var ju dagtid så det var ju roligt och fick man ju verkligen följa med och vara i depån och byta däck och sen hade han, gjorde man ju sina, tillverkade sina egna dubbdäck så man skruvade fast dubben i andra däck och så skulle det där hålla då och det höll i regel bara en tävling. Sen var man tvingad att göra om samma procedur inför nästa, byta ut dubbar för det var ju tvingat att om man körde fort så skulle det ju bita. Det skulle sitta fast i kurvorna. Vad tyckte du om de där isbanorna? Ja, jag tyckte det var roligt. Jag tyckte om överhuvudtaget att det var roligt att titta på alla. Ja, i alla tävlingsmoment tyckte jag var spännande. Och ibland när man tittar på de här, om vi säger silvernatten och de här andra skogstävlingarna som då gick på. Då var det ju så att det var transportsträckor och så var det fartsträckor. Och på transportsträckorna skulle man ju bara färdas. Då behövde man ju inte köra särskilt fort. Man skulle bara hitta till nästa start. Och sen därifrån så skulle man ju då köra fort på den här fartsträckan. Och det var ju bara natt. Det var mörkt. Och det var ju det som var lite tjusningen. Och stod man i skogen och tittade så såg man ju bara ett lyse som kom. Och det sa ju egentligen ingenting. Men spännande var det. Vem var hans kartläsare? Det var Rune Årdal, polis Rune Årdal som var hans kartläsare. Hur fungerade de som team då? Ja, de fungerade bra men på slutet då började Rune vara väldigt nervös. Han tyckte det var jättejobbigt så han bestämde sig för att han ville sluta. Han var rädd alltså? Ja, han blev rädd. Han tyckte, jag tror att de var rökare båda två och det märktes ju väldigt väl på rökningen just att det var tätt på blossarna och han kände väl att det var för jobbigt. Så jag tror han uttryckte det så till pappa att han ville sluta för det. Och han hade ju två småbarn. Så det kan ju vara det också. När Rune Årdal inte ville fortsätta fick istället 16-åriga dottern Britta ställa upp som kartläsare. Och då var jag ju, jag tror att jag var 16 år. På väg mot 17 kanske, men vi flyttade ju
innan jag var 18 år, så att det kan inte vara äldre. Och det var nog, jag har inget minne av hur det kom sig, men jag var intresserad och pappa föreslog och jag tyckte att det skulle vara kul att prova. Så att jag var nog inte med kanske mer än 3-4 tävlingar, men för sen slutade han nog själv att tävla. Mm. Och då, vad gör en kartläsare? Ja, en kartläsare, då har man en liten masonitskiva i knät med en lampa på. Ungefär som en sån där tavellampa som man har. Och så stoppade man in sladden i cigarettuttaget så man fick lyse. Och så spände man fast kartan i den där. Och så hade man ju utritat vilka sträckor som man skulle köra. Och sen så hade vi en sökare på taket. Så man skulle läsa kartan och så söka vägarna, följa vägen och tala om det var vänster eller höger. Och att pappa skulle kunna se då hur... Om jag sa rätt, om jag sa vänster och det var höger, blev det fel. Var det alltid kartläsarens jobb? Ja, det var kartläsarens. Chauffören hade handen på ratten, för det var ju hårda. En hård fart, hög fart. Mm. Och hur funkar det ihop med, hur funkar ni ihop då? Ja, jag har inget minne av att han någonsin blev irriterad eller arg eller retad eller tyckte att jag gjorde något dumt. Och ändå vet jag att vid ett tillfälle så körde vi fel, och det var nog på en transportsträcka, och det var så pass mycket fel så att det var inte lönt att ta upp, ja, att vända och börja om. Det var liksom för mycket. Så ni bröt alltså? Vi bröt. Men jag tror att det var i Boden eller långt borta i alla fall. Och jag har inget minne av att han muttrade eller att han tyckte att jag hade gjort något dumt eller... Hade du lust att börja köra själv också? Nej, så långt tänkte jag nog aldrig. Britta hade bilar och verkstad i blodet. Hon kom till Bjurholm med sin far före den övriga familjen, och i väntan på lägenhet bodde far och den 9-åriga dottern i verkstaden. Så att hela hösten så bodde jag med pappa och farfar på verkstaden. Och det var jag som gick i skolan. Hade fru Bjurberg. Och jag var väl inte alltid så prydlig, för att mamma kom med nya klena kläder, fina klänningar och så, och sen så slog man volt på de här grejerna som man hängde upp motorer på, var på verkstad. Du kan tänka dig hur jag såg ut när jag gick till skolan. Jag förstår att jag inte var särskilt prydlig alltid. Nej, och fru Bjurberg var ju ganska sträng. Ja, väldigt, väldigt, så jag var inte så omtyckt. Men mina systrar klarade sig bättre med henne. Och två av dem fick henne sen. Mm. Vad tyckte du om verkstaden då, att vara där? Jag har alltid tyckt det var roligt att vara med. Ett tag funderade jag nog på om jag kanske skulle utbilda mig. Men det har avtagit. Nu skulle det vara otänkbart. Per Andersson glider gärna runt i sin Porsche med många intressanta attribut. Ratten har till exempel ägts av såväl prins Wilhelm som prins Bertil. Och hemma i garaget finns ett flertal Porsche-motorer, spikdäck, rattar, vevaxlar. Intresset för gamla veteranbilar är fortfarande stort i Bjurholm. I samband med marknadsdagarna i juni hålls en veteranfordonsparad med många klassiska bilar och även traktorer. Arnold Ulander brukar vara där och visa upp sin röda sportbil. Jag har en MG TD 1950 års modell. Vem är om den här då? Ja, här är jag som är om den. Vad fin den var. Ja då, nej, men han är ju är bra många timmar på honom också. Hur många timmar? Det är svårt att säga. Du vet, klockan åt man glömde, man hållit på vid sånt här. Tusentals. Ja, då kan det vara. Då i öga fall igen, då går man och lägger sig. Ni ska till Långvattnet, har ni den här? Ja, vi har varit dit en gång, ett år. Ja, det gick bra. Men vi höll på att frysa här då vi for hem. Vi hade ju inte skoter över ålan, vet du. Och for från Långvattnet, jag gick upp den rådimma. Ja. Och klädd så här. Så jag fick lura in och klär ut en kapelle hela under. Han är sån ju frös ihjäl. Ja. Hon syntes som en karamellstrut när hon satt.
allting som är gammalt är roligt.